Tjena, nu ser ni mig. Hur Hej! får ni mig på sista dagen i Finland och Där är jag en åker rosa ikväll? handduk som är annons, Det är antar min. jag. Det är fan värt en slant på det här, alltså när jag är Nu är vi i en konstig greja och jag vet inte om jag kommer ut härifrån. Jag ser inte vad filmen är. Snapchat för fan. Nu kör vi! Tjena! Det var ett tag sen. Vi skrattar åt oss själva och sitter i bilen för att det regnar. Och sen har vi glömt filma en hamburgare som är klar. Alltså helt färdig som man bara kan värma upp. Alltså med bröd, ost och kött var det väl. Eller lök också. Jag vet inte. Klockan är 10:50 nu då. Det är lördag. Jag vet inte om du har sagt det. Nej, det har jag inte. Har du inte sagt vilken dag det är? Nej, det är lördag. Nu vet ni det. Det har jag redan sagt det. Ja. Och vi ska till McDonald's klockan 11:30. Eller vi ska gå. För det är en bit bort från golfbanorna. Vi gick upp, i svensk tid gick vi upp 5:30. Alltså 05:30, mamma. Sluta slå på ditt ben, man kanske inte hör dig då. Fuck. Rapa inte nu. Men Du är inte lika söt som Tova när hon gör det. Hon är gullig som fan, bajs. Ida. Nu sitter jag på McDonalds, eller vi sitter på McDonalds. Jag har mango ananas smoothie. Kommer. Och snart kommer mina hamburgare. Och vi har gått en liten bit. Vi kommer. Men det var ju rätt värt, för jag kommer inte. Och nu får vi se vad Emily tar. Jag tror att hon tar en mjölk mellan pommes och en glutenfri hamburgare. En vanlig. Så nu kör vi. Nu har jag fått dem. Den här mjölkens konsistens, det ser typ ut som vatten. Och mjölk. Ja. Emelies hamburgare kommer snart. Är du nöjd? Ja. Det kommer fortfarande kvar. Vi sitter fortfarande på McDonald's efter 2 timmar. Nästan 3 timmar. Fuck. Eller 2 timmar och 40 minuter. Eller 45 minuter. Eller något sånt där. Och vi åt faktiskt på en timme. Ja. Men vi har suttit här i typ 3 timmar och väntat på din mobil som laddar. Fuck you too. Men vi hörs senare. Så nu är vi på väg mot båten. Som tar typ 3 timmar. Inte den nu igen. Det är typ samma sak. Ska vi äta och hamburgare eller någonting? Nu kör vi! Nu har vi fått reda på vilken våning vi ska vara på. Däck. Och det är 2. En hund! Oh my god. En hund! Nu är vi på båten. Det funkar ju inte. Backyard smash. Koskens korva. Hon klagar på internetet. Men det funkar ju inte bara för mig. Sugar, alltså basil. Du ligger på min tutte. Du har inte blivit. En tutte är inte hård. Det är ändå rätt fancy här. Rockmore bar. Det här är fett fancy. Ja! Då har vi ute en choklad. Då Bertie. Ja.
Hej då, Bertisar.